Jag bara kör. I baksätet på golvet så glömde jag min kaffe. Jag fix. Video shoot. Så känns det då? I'm so nervous, but everything's gonna go right, I think. Ja, det kommer gå skitbra. Vi får bara göra på grej, liksom. Exakt. Hur svårt kan det vara? Om du får det sista vi gör, kan vi hålla dig i mitt land? Vet man här, allt verkar göra sitt innan. Om du får det sista vi gör, kan vi hålla dig i mitt land? Jag håller på och dokumenterar. Okej, håll in mig. Baby, I'm coming. Musiken. Nej, jag förstår det. Inte. Och så kommer vi bort om lite vad det gör. Och så mäter jag välkomna. All right, då börjar vi köra. Nu är kläderna av. Går det bra? Ja. Det är så. Hej, hallå. Hej. Fan, men det är inte så. Alltså, det är så kallt. Ja, visst är det. Ja, men man, liksom, man glömmer bort det typ när man står där. Men nu när jag kom in så förstod jag hur kallt det var. Precis. Okej. Jag ska löpa dig på det där. Om du får det sista vi gör kan vi hålla liv i flamman. De dagar då allt verkar gömmas i dimman. Två till. Lycka till med. Ja. Kom igen.
så nöjd. Det var liksom exakt det här jag hade i huvudet. Fast. Har ni hugget? Har du hugget med henne? Icke. Eller vad säger man, icke? Får jag filma er? Ja. Det är därför det här kommer bli så bra. Det blir dritfett då. Vad ska du göra ikväll? Hej då! Hörrni, tack så jättemycket! Ja, tack! Nu du! Nu ska ni hånglas! Jag blir nervös, jag vågar inte röra någonting. För att jag kommer inte hit. Men så kan vi inte... Jag måste hålla på det. Va? Jag sitter också.